Hej och välkomna till 2030s valvaka. Idag ska vi följa valets gång fram tills vi vet vem som kommer bli Sveriges första president. Idag har vi med oss våra två reportrar och även Jupitrus som är här på besök från Mars och är vår politiska expert för kvällen. Men nu inleder vi med nyheter. Välkomna till nyheter för dig. Dagens huvudrubriker för nyhetsprogrammet är framförallt valet. Det har varit högsta dagen med massdemonstrationer, men idag avgörs valet. Över till våra reportrar. Hej, här står jag med Window Olsen. Vad tycker du om årets valkandidater? Ja, min hologramkaka har lite tyngsta problem så jag inte kan rösta, men jag tycker nog att Anna Följmerani ska vinna i år. Okej, över till Daniel. Sanne står här med er i september i månaden. Vem du rösta på? Jag tycker jag ska rösta på den nya spelaren, Cacadona från Barcelona. Jaja, vidare till studio. Daniel, hör du oss? Daniel, var är du? Var är du? Ja. Vi återkommer till Daniel sen. Över till. Hej och välkommen till vädret i Sverige. Här är det snö, det är kallt, det är is. Man kan åka pulka ända hit i mitten. Här är det lite bättre. Här är det sol som Spanien. Mycket fint väder. Det är, man kan bada, man kan sola. Man kan göra allt i Spanien, du vet. Tack så mycket. Vi ses imorgon. Nu går vi vidare till vår expert, Jupitrus. Välkommen. Jupitrus och Mars. I öster, söder och västerut ser du som Åke Jimmysson vinner. Men i söderut ser du som att Anne Följmerani har en klar majoritet. Ja, så överlag ser du som Åke Jimmysson vinner, men ja, går tillbaka till studion. Sverige, vi har ett resultat. Sveriges första president är Åke Jimmysson. Ja, vi tackar för den här kvällen. Det var jättetrevligt att ni ville följa med oss under detta årets första valvaka. Och vi hoppas att det blir lika intressant om 4 år igen.